Webben är ett väldigt visuellt ställe, kanske inte alla webbsidor men väldigt många webbsidor är väldigt visuella. De kräver att de ska ha olika grafiska grafik, grafikbildskomponenter för att de ska komma till sin rätt. Men hur gör vi för att fixa lite bilder på en hemsida? Jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på hur vi kan fixa bilder och vad vi kan göra för att editera bilderna. Det här kommer absolut inte att bli en modul som handlar om någon vidare grafikmanipulation men Precis som med ämnet så finns det några små små saker som är bra att kunna för att kunna lyfta webbsidan en hel del. Om vi börjar med att få tag i bilder så finns det några olika platser på nätet som vi kan få tag på bilder. Och ansplash är definitivt en vanligaste, jag skulle nog säga att ansplash är den vanligaste platsen att hitta bilder på. Ansplash.com surfar vi till och vi kan även googla på Ansplash om vi vill det. Det finns fler webbsidor naturligtvis men om vi på Ansplash söker på exempelvis flower så får vi upp massvis med olika bilder. De som är speciella det som är speciellt med just Ansplash, är att alla bilder som finns på Ansplash är i princip alla bilder i alla fall är fria för content creators att använda. Det finns om man vill dessutom en sökfunktion där man kan söka ut till exempel fria bilder för att få tag på bilder som är just fria. Låt oss säga att jag vill använda mig av den där bilden så trycker jag på den och eh, om vi trycker på knappen här så ser vi vilka format den här bilden finns i. Jag kan då ladda ner den som small, medium, large eller i originalstorlek. Just den här bilden var inte fruktansvärt stor i originalstorlek men ja, jag tror ni fattar grejen. Låt oss säga att vi laddar ner den här bilden och egentligen är det bara en del av bilden som, som jag vill ha. Eller jag tycker att färgerna är lite konstiga eller att storleken inte riktigt stämmer. Jag vill helt enkelt kunna modifiera och greja lite med bilden. Det för mig till nästa punkt på dagordningen. En grafikeditor behöver vi för det där. Det finns flera stycken olika grafikprogram. Ni har garanterat hört talas om Photoshop och eh, Photoshop kostar pengar. Och eh, Om vi ska titta på någonting lite snabbare som gör att jag inte behöver betala för ett program så behöver jag nog söka mig till fria programvaror. Ett av alla fria programvaror som finns heter Krita. Alternativ finns i programmet GIMP eller några utav de andra. Programmet Krita är i mitt tycke ett mycket bra grafikprogram. Det finns gratis nedladdningsbart för Windows, Mac och Linux. Så gå till krita.org för att ladda ner Krita. Om du redan nu har ett grafikprogram som du använder och känner dig bekant med så naturligtvis använder du det grafikprogrammet istället. För min del spelar det ingen som helst roll vilket program du har använt för att knuffa pixlar med. Så om du inte har något grafikprogram överhuvudtaget så kan jag rekommendera krita. Det är bra och det är gratis och om du redan har ett graffiprogram så kör på det som du är bekant med. Vi ska inte göra speciellt mycket krita. Jag vill mer visa att det finns och göra de vanliga sakerna som vi som webbutvecklare behöver krita till. okej. tryck på den stora knappen Get Krita Now och installera det i vanlig ordning. Sedan när du startar upp det så ser det ut kanske på det här sättet. Genom att trycka på knappen där uppe så kan jag då välja hur min arbetsyta ska se ut. Det finns olika utseende på arbetsytor beroende på vad jag ska göra. Om vi trycker på knappen så får jag upp de vanligaste standardarbetsytorna. Jag kan om jag vill skapa mig fler arbetsytor, lite mer personliga. Om jag är mest intresserad av att animera saker så finns det en arbetsyta specialgjord för det. De som jag tänker mig är de vanligaste som jag brukar använda är Big Paint och Big Paint 2. Så... Big Paint och Big Paint 2 ska jag använda mig av. Om vi tittar på hur Big Paint 2 ser ut så ser vi att det blev lite annorlunda här borta. Men jag brukar normalt sett använda Big Paint när jag använder webbjobb på det stora hela. Så Big Paint är den jag använder. Verktygsmenyn har vi här borta. Och eh, ni känner säkerligen igen ikonerna från ett annat relativt känt grafikprogram. <laughs> Men nu tycker jag att eh, vi har kommit långt nog för att göra de vanligaste grejerna. Jag tar och eh, öppnar en bild. Vi har en bild som heter Guitar. <clears throat> jag öppnar den här bilden, Guitar, och Guitar ser ut på det här sättet. Det första som jag vill gå igenom lite grann hur man gör i krita är att jag vill beskära den här bilden. Bilden är fin, men jag hade tänkt att ha den som en hederbild och jag vet att formatet på hederbilden är ungefär så där. Så därför vill jag att formatet på den här bilden också ska vara det. Så jag behöver beskära den här bilden. Vi ska bara göra extremt lite i grafikprogrammet så därför behöver jag inte förbereda mig något vidare. Om jag däremot skulle ha gjort mer i ett grafikprogram skulle jag rekommenderat en sån här. Den speglar sig duktigt. Min älskade jättegamla Uh, ritbräda, den är fantastisk att använda sig av när man använder sig av grafikprogram. Nu ska jag göra så pass lite så jag behöver inte dra fram min stora bräda här. Längst upp i bilden ser jag hur många pixlar bred bilden är. Vi klockar in på över 5000 pixlar i bredd på den här bilden. Uh, förlåt, det såg du inte. Jag tar och byter kamera vid. Här ser jag att uh, Bilden är över 5000 500 pix, pixlar stor. Det där är väldigt stort. Som en grundregel så brukar man säga som så att <hör> bredden och höjden på en bild på webben aldrig ska vara större i pixlar än måttet på skärmen som du ska ha bilden i. Låt oss säga att du har en Rapper på din sida och vad det är kommer vi fram till senare i kursen. En Rapper kan vi väl kort och gott säga är någon form av maximal storlek på en sida i bredd. Om du har en Rapper på sig 1500 pixlar så kan inget på webbsidan vara större än 1500 pixlar och det inkluderar naturligtvis även bilder. Att ha en bild som är avsevärt större än ytan den ska finnas inom gör bara att nedladdningstiden tar längre tid. Nu tycker jag att vi tar och tittar på den första grejen vi vill göra i krita, nämligen att beskära bilden och plocka ut den delen av bilden som jag är intresserad av. Beskära-knappen har vi här ute och den ser ut på det där sättet. Beskär bilden till ett område. Kortkommandot är för övrigt också C om jag gillar kortkommandon. Så där har vi beskära-bilden. och Jag kan nu beskära ut en del av bilden som jag är intresserad av. När jag flyttar runt bilden så håller jag nere Space-knappen och då får jag den här handen som gör att jag kan flytta runt. Låt oss säga att eh, någonting sånt där vill jag ha. Men bredderna stämde ju inte riktigt. Jag ville ju inte ha en klippyta som är större än eh, själva bildens yta. Så jag kan då ta och dra i de här spakarna. Den snappar, som det väl heter hoppas jag, till rätt storlek. Och eh, vi snappar till den där. Så. Nu har jag ungefär det snittet som jag vill ha på bilden. Ungefär så där vill jag ha bildutsnittet. Jag högerklickar och säger beskär. Om du har den engelska versionen installerad tar krita så står det där Crop. Kan vara bra att veta. Så där, där har jag nu en bra bild. Och nu är bilden beskuren. Vilket tar mig till nästa bra grej att göra i krita. Under bildmenyn så finns det någonting som heter Skala bild till ny storlek. Ctrl-Alt-I. Jag har glömt vad det heter faktiskt. Ursäkta mig på den engelska versionen. men Skala bild till ny storlek. Ctrl-Alt-I. För att göra det där. Jag får här upp hur stor bilden är just nu. Och jag kan i de här rutorna skriva in hur stor jag vill att den ska vara. Jag kan säga begränsa proportioner. Det gör att om jag skalar om bredden så skalas automatiskt höjden om så att proportionerna helt enkelt stämmer med varandra. Låt oss säga att jag har en maximal sidstorlek på 1500 pixlar. Då skriver jag in 1500 där och trycker på OK-knappen. OK Bilden har det skalats om. Jag kan trycka på zoomhjulet. Alltså jag på hjulet för att zooma in i bilden och jag kan då se att pixligheten ökade en aning med det här. Men eftersom bilden ska upplevas i 100 storlek så kommer det här att bli strålande. Där ungefär har vi 100 storlek. Jag kan naturligtvis hålla inne space-knappen och flytta runt bilden om det är detaljer som jag vill greja med här inne och sen ska jag flytta runt bilden och greja med någon detalj här och så vidare. Så det där var de två viktigaste verktygen. Att beskära bilden och att, att skala om bilden. Vi kan väl ta och öppna en annan bild. Jag använder kortkommandot Cmd-O eller Ctrl-O för att öppna den här bilden. I den bilden så ska jag göra en annan vanlig sak. Jag vill nämligen göra den här bilden transparent. Väldigt ofta så vill vi ju ha transparens i våra bilder på webben mycket för att få bort det här, vad ska vi säga, det kantiga som normalt sett infinner sig på en webbsida. För att göra den här bilden transparent så behöver jag markera de ytorna som jag vill ta bort och helt enkelt radera dem. Vi tar och gör det där. Så i krita har jag öppnat en bild. Jag vill att den här delen här uppe ska försvinna med transparens. I verktygsmenyn så tar jag och väljer. Jag väljer verktyget som ser ut så där. Magic Wand heter den på Photoshop språk och i krita språk så heter det sammanhängande markeringsverktyg kort och gott. Jag trycker på den sammanhängande markeringsverktyget och klickar någonstans i bilden. Som vi ser så har vi fått en ganska bra utskärning jag kan se var någonstans saker och ting börjar och slutar. Det blev nästan jättebra men inte helt bra. Jag kan ändra lite grann på hur jag vill ställa in det här verktyget. Alla penselverktyg och liknande i krita har massa options. Jag kan ställa dessa options i en optionsmeny eller en Tool Meny. Den hittar jag här nere. Jag kan då ställa in tröskelvärdet. Vad är det för färgdifferens som den ska reagera på? Jag kan ändra lite fler saker i den här. Jag kan säga att det ska användas kantutjämning. Jag kan öka. Låt oss säga att jag vill öka den här med eh, 30 pixlar. Då, om vi zoomar in ordentligt så ser vi att det har blivit 30 pixlar större markering och så vidare. Så jag kan ändra några saker i den här. Eh, tydligast blir det nog runt om. Jag sätter tillbaka den här ökningen till noll. Jag kan antingen dra i spaken eller trycka på tangentbordet för att göra sådana saker. Jag vill ta bort min markering, avmarkera alltingen och göra en ny markering och då blev markeringen på det där sättet. Jag ser att här har det blivit lite artefakter kvar. Jag skulle kunna antingen zooma in i bilden och med hjälp av andra markeringsverktyg lägga till och ta bort saker ur den här markeringen på det där sättet. Med plus och minusknapparna så kan jag helt Sonica gå in och editera min markering. Jag kan lägga till och jag kan ta bort saker. Låt oss säga att jag vill ha till exempel lite annan markering på den här. Jag vill ha ett lägre tröskelvärde och jag vill lägga till saker i min markering. På det sättet så kan jag då öka och minska markeringens storlek. Vi gör om det där. Så jag markerar på det enkla sättet igen. Tar en tröskel på 8. Trycker på enter, och markerar alltihopa och trycker där och jag har nu fått upp en skaplig markering. Om jag nu bara trycker på delete-knappen så tar jag bort allting som finns i min markering och som synes så blev det, ja här blev det lite artefakter kvar men på det stora hela så har jag nu fått bort kantigheten i bilden. Om jag nu ska spara den här bilden, så vi pratade lite grann om att spara bilder alldeles nyss. Under arkivmenyn så har jag då att jag antingen kan spara bilden, men om jag ska använda bilden för webben, det vill säga att jag är färdig redigerad med bilden, så behöver jag inte spara bilden i kritas interna egna format som sparar saker som historik och mycket annat. Jag vill bara ha bilden. Då kan jag lika gärna exportera bilden. Om vi går på exportera så kan jag välja vad det är för någonting som jag vill exportera. Jag säger ett namn, Redshirt Trans. Vilket format vill jag ha på bilden? Låt oss säga att jag vill ha med transparensen, det är av en png-bild. Det är en sak som skiljer naturligtvis JPEG från PNG. En JPEG-bild kan aldrig ha någon transparent del medan en PNG-bild sparar undan en så kallad alfakanal, det vill säga en kanal dedikerad för bara saker som ska vara transparenta. Så sparar den här som en transparent bild. Och den frågar hur stor fil vill jag ha och hur mycket komprimering vill jag ha. Jag tycker att det vanliga alternativet brukar bli ganska bra så jag trycker på OK-knappen. OK jag ser nu här förresten att den här bilden bör nog beskäras en del så jag trycker på beskärningsverktyget och tar bort den tomma delen av bilden där. Högerklick och beskär. Sådär, ser mycket bättre ut tycker jag. Så jag kan då gå upp på arkivmenyn och exportera den här bilden igen. Vill jag skriva över den? Jajamensan, och samma kvalitetsnivå. Och nu har jag då skapat mig en transparent version av den här bilden. Den ser ungefär likadan ut fast jag har tagit bort en del av bakgrunden. Det är inte mycket som vi behöver kunna vad det gäller grafikprogram i den här kursen, men några små saker är väldigt bra att veta. Det är hur gör jag för att beskära en bild och hur gör jag för att skala om en bild? De två sakerna är jättebra att kunna och de kommer att spara dig fantastiskt mycket tid och framförallt ditt resultat kommer att bli mycket bättre bara genom att bildmanipulera lite lite grann så lägg i en halv minut per bild och webbsidan kan mycket lätt bli mycket mycket bättre. Sådär, det där var en liten kort introduktion i alla fall till grafikprogrammet Krita och som sagt vilket program du använder för att putta pixlar det bryr jag mig inte alls om. Har du något program som du gillar? Kör på det och har du inget program som du gillar så kör på Krita. <laughs> ha det gott, hej då!